Hej, jag heter Josefin Steger och jag är oftast mittfältare. Hej, mitt namn är Alexander Lindberg och jag är back. Hur är känslan så här nära in på premiären den 11 april? Bra. Det ska bli roligt. Ja, känslan är väldigt bra. Ja. Om publiken är här för första gången, vad kommer de få se av dig, Jose? Jag utmanar ganska mycket. Vill jag mål? Och Alex? Ja, kämpaglöd och kanske diverse dribblingar också. Och hur står ni inför nyheten att vi kommer få spela på Tele 2 på premiären? Det är roligt! Det känns skitkul, verkligen. Jag hoppas att det kommer massa folk och kollar. Och vad gör ni nu då för att ladda maximalt inför premiären den 11 april? Äta. Sova. Har du blivit? Ja, bara vanlig förberedelse. Ja, som du säger, äta, sova, träna. Umgås med laget. Och hur taggade är ni för premiären? Sjukt taggade. Sjukt taggade. Segerhopp! Segerhopp!